sind ein klassisch grüne Ems hier. Ja. Den här hissen har inte det där klicket i början. Det är fint tycker jag. Tycker inte om det där klicket som brukar vara. Lyssna. Oj, jag ska sparka till den där stolen där. En härlig kornhista tycker jag. Det finns fler, så kolla på dem också tänkte jag. Sen de klickar och de är tyst också. That's it.